välkomna till Anrika Sportcentrum där vi ska ha en riktig dunderhelg. För vi har två matcher samma helg. Sala ikväll och Mariehamn på söndag eftersom den blev inställd. Så det är en liten hängmatch där. Vi har haft det tufft på senaste. Inledde ju med 8 poäng på de tre första matcherna och sen dess har vi torskat 2. Så att det är viktigt att vinna den här helgen. Men det blir tufft. Sala leder serien, Mariehamn är bra och vi har faktiskt lite manfall i truppen. Det är kaos lite på... ja, på målvaktssidan och så är det andra viktiga spelare som är borta också. Så att vi ska snacka med Anders om läget i truppen, för det här blir en viktig helg. Tjena gubben. Hej! Ja. Hur är det med benet eller knät eller vad fan? Det kommer, det blir bättre. Ja. 5 backar idag eller? Samuel sjuk i morse. Nej. Så Frida, 2 backar. 4 backar. Steven, fraktur i armbågen. Fraktur i armbågen? Vilka är borta där framme då? Därna är inte med. Därna är inte med. Fröberg i Chile. Fransson jobbar. Sen är Joel sjuk och inte här och Kim borta med. Jag har tänkt på en grej också. Alltså varje gång jag har varit och filmat och kollat så har vi vunnit. Mm. Och varje gång jag inte varit med, då har vi tappat poäng. Ser du inte här? Tjena Holman. Tjena. Det är väl bara hämta 3 poäng idag eller? Ja. Du är här nu så. Ja, vi sa det. Du har missat 2 fighter. Ja, ja, det var lite torsken. Nu är du med resten. Ja, tjejen är redan lack på hur mycket tid jag lägger på det här så vi får väl se. Skicka henne till mig. Ska jag tala om för det som är viktigast? Ja, du menar så. Vad jävla tur för dig. Det är ju fan sjukt det här med Stevie. Han har stått 2 matcher och varit bra. Med, han var skitbra. Med utan armbåge. Ja. Han ska ju förmodligen stå på söndag. Just det. Jag kör bara sen. Så Klari står ikväll men inte söndag. Utan då får Stevie stå. Mm. Jag ska bara tro att han håller. Han blir Björne. Mm. Björne, ja. Det är en riktig legende. Han har den sköna inställningen att ingenting är omöjligt. Han ger alltid 100% och ställer alltid upp, med ett leende dessutom. Björne är något av en late bloomer. Han började nämligen spela hockey när han var 42 år. Idag är han 49 och han tränar jämt. Han har tränat med nästan alla Norrtäljes lag från knattar till A-lag. Och i helgen är han vår andra keeper bakom Stevie på söndag och bakom Robin som ska stå idag. Tjena Klar! Tjena mannen! Fan, du blev livrädd när jag började söka nya keeper på sociala medier. Ja, det här går inte. Hallå Twitter och Insta. Alltså det är målvaktskris i Norrtälje IK. Bara smattra ner i kommentarerna med tips så hoppas jag att vi löser det här på något sätt. Jag såg att du fick ju för mycket natt där också. Jag såg det, jag blev lite så här. Fan. Så du bokade avsläkt träffen? Ja, det är inte pluspoäng hemma nu inte. Herregud vad jag minns. Nej, Steve har ju varit grym, men det är ju inte schysst att låta han som en bruten arm. Nej, ja, det låter ju så där. Den enarmade banditen. Ja, visst. Tjena King, ja. Hur mår du? Det är bra. Ja, det är fint. Vad tror du matchen idag? Det är lite tunn trupp idag, eller? Nej. Vi har handvalt de bästa idag. Så. 4 backar, 9 forwards. Lite avbräck. Det är det som behövs. Sala är inte bra. Du är bombsäker på seger. Ja, det är. Har du tänkt på att ni har tappat poäng alla matcher jag har inte varit här och vunnit alla jag har varit här? Ja, det är bra. Är det Jonasson-effekten eller? Det måste vara det. Tjena Jesse. Tjena. Hur är det med handen? Bättre och bättre. Men du får ta bort svingen snart eller? Ja, ta bort dem imorgon. Tjena Atle kungen. Tjena. Hur känns det för idag då? Jo då, men det känns som vi måste vinna idag faktiskt. Ja. Torska 2 raka. Bra nu hemma. Viktig match. Serieledarna. Fan vet du kingen, du är så jävla snabb. Jag tycker du bara ska trampa runt de där jävla sega backarna. Jag är nya griller idag också. Va? Jag är nya griller idag också. Är det så? Ja. Jävlar, nu fick man upp hoppet om Atle hattrick. Jag känner jag har inget att skylla på idag. Tidigt till släpp boys. Spela som en enhet över hela banan. Var på tårna hela tiden. Tight mittzon, vind puck, sen går vi. Vi kan vara nöjda med att vi har dem på utsidan. Det ser jättesnyggt ut att spela runt det, men så länge de kommer innanför oss. Alla skott utifrån ska klart ta. Nej, vi laddar på nu gubbar. Vi ska lugga serierna på 3 poäng nu. Men gubbar. Men det går. Motståndarna Sala har inlett säsongen starkt med 5 segrar på de 6 första matcherna, så det är ingen lätt uppgift. Även om jag såklart litar på laget som Anders har ställt på banan idag, så måste vi ändå vara ärliga med att säga att vi har några tuffa avbräck. Vi inleder matchen på ett pikt sätt och vi kommer till en målchans direkt. Gabbe är het direkt. Ara. Så, upp
1.40. Bra, bra, bra. Det kommer till mycket lägen. De har satt båda sina. Kom igen, Atle! Kom igen! Kom igen, Atle! Kämpa till! Fyra minuter kvar. Ja, det vi borde ha gjort i alla fall mitt S-mål. I alla fall jag. Det kommer ju inte chanser. Gör ju det. Det gäller att sätta dem om man ska vinna matchen. Bra jobbat! Tackla ett julle. Tror du han ska gå av mitten? Vi spelar bra och kommer till mycket chanser. Och mot slutet av första perioden uppstår det här läget. Sitter turen då? Fan alltså. Det hade vi behövt. Ja, Jomis. Det hade vi faktiskt. Efter första 20 är det underläge med 0-2. Och det känns inte rättvist alls. Vad säger kameraassistent om första då? Lägen finns. Lägen finns faktiskt. Kommer. Lite sjukt att vi inte har gjort något, kan jag tycka. NK! Jag vill att NK ska gärna vinna. Ja, det är bra. Relativt nöjd med hur vi genomför första perioden. Resultatmässigt 2-0 till dem, det är man inte nöjd med. Tycker att det är lite orättvist med tanke på att vi skapade en hel del också. Men som vi spelar så har vi väldigt goda chanser att vända den här matchen. Vi har bra fart, vi har mycket lägen. Vi har ju både frilägen och skott i slottet och... Hej, känner du inte det själva? Det är ganska bra spel. Kom ut likadant igen. Vi kör på. Så håller vi tätt bakåt och gör ett par andra. Jag ska hänga på den här. Två. Kolla nu. Lille, kör jag två? Du får 1000 spänn om du är två. Ja. Du får det. Vi. Tyvärr gjorde Fille inte två i andra perioden. Norrtälje gjorde inte heller två mål, men Mariehamn gjorde tre. Vi hade också flera lägen och får dessutom spela 5-3 i slutet av perioden, men vi får inte in pucken. Med bara en period kvar ligger vi alltså under med hela 5-0. Men ni som hängt med i den här serien vet att det aldrig är över förrän det är över. Två snabba mål. Kom igen! Det går. Det är 5-0, men fan det går. Vi gör mål, gubbar. Gör vi ett till. Sen är det 5-2. Då har vi match. Matematiker. Men grabbar, gå in och gör grisjobbet där ute. Det fan tacklas. Var hårda nu. Fan, inget jävla duttande. Vi kommer ha det här. Kom igen nu, gubbar. Det går, okej. Jag har en jävla märklig känsla. Det går. Förlorar jag dealen, eller? Ja, du har en pärre kvar att göra två baller. Ja, det är så. Ja, jag trodde vi sa andra pärre. Så du förlänger den? Nej. Ja, det är våg alltså. Eller? Fan, du behöver tre säsonger på den. Det är satsurt att vi har 5-0 i arslet. Alltså, det är det. Jag förstår att det känns... astungt alltså. Som matchbilden har varit så är det trist att vi har gjort en kasse och de har fått 5. Det är som det. Men nu är det en period kvar, det är 20 minuter hockey kvar. Vi har 5-3. Vi gör första direkt nu efter 20 sekunder. Och sen trummar vi på. Chansa lite. Kom igen, gubbar. Tro på det här. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ja, det är ju pissläge inför tredje här. 5-0 i rumpan. Men vi inleder ju 5-3. Så att allt hänger väl på att vi trycker in ett eller två tidiga mål för att ha en chans att ta poäng här. Men det känns ju ganska svårt. Efter vår reducering sätter vi in vår tredje line och där spelar Fille som har lovat två mål idag.
Det blev inget mål i det här bytet, men väl en fin nick in i anfallszon. Han nickar på det. Pucken en gång till så får du 1000 spänn. Är det så? Nej. Ja! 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 Nu har vi det här. Fortsätt lyfta med forwards minst en hela tiden, gubbar. Tro på det. Niklas Henningsson rakar in ytterligare en reducering och plötsligt så är det bara 2 mål upp. Sala verkar känna flåset i nacken och tar en timeout med lite mer än halva perioden kvar. Gabbar, vi ber inte om ursäkt att du gjort 3 raka här nu. Fortsätt på samma visa. Skit i att det kan bli bakåt. Vi köper här. Vi lyfter. Vi går. Vi tuggar i. Det är 12 minuter kvar. Sen är det helg. Nu är det träning imorgon, match på söndag. Direkt på tekningen efter 4-5 händer det här. En Sala-spelare slashar Eddie bakom ryggen på domaren. Men du missar ju 8 slasher här! Situationen slutar med att vi får spela med en man mindre i 2 minuter. Men vi lyckas hålla tätt bakåt i boxplay. Vi är 5 spelare på isen igen, men nu är det bara 92 sekunder kvar av matchen och Anders tar en timeout. Flytta pucken, när vi kommer i mittzon, lägg på mål. Åk på mål, skapa tek. Och därifrån så vinner vi teken och så tar vi keepern. Det är bra livet. Ja, vi gör ett tappert försök. Fan, all eloge till sista affären. Vi krigar den sista. Vi är nära. Ja, det var så jävla nice att få in 5 där. Men det är svårt också när vi släpper upp till 5-0. Det är knivigt läge. Ni gör det så jävla bra så, som försöker att få in 4. Det stärker oss inför söndag. Men bra jobbat. Jävligt bra krigarinsats. Fan, applåd, det är bra. Så nära en ny episk vändning, men det blir förlust och 0 poäng. Men det är bara att hoppa upp på hästen igen, för om bara 2 dagar så möter vi Mariehamn. I och med förlusten idag ligger vi precis under topp 4, som efter grundserien får spela all 3 för att kvala uppåt. Men om vi vinner hemma mot Mariehamn så kliver vi över strecket med halva serien spelad. Stort tack för att du har tittat. Visa gärna din uppskattning genom att lämna en kommentar och ge klippet en tumme upp.
Och om du inte vill missa nästa avsnitt med en otroligt viktig hemmamatch så tycker jag att du ska prenumerera på kanalen. Misströsta inte. Hockeydrömmen lever fortfarande. Vi ses!